Building go-karts! Varför säger jag så? Hej och välkommen till Roller Coaster Taukan Drive. Idag, jag har färgat de här. Jag vet inte om de har varit snygga. Men jag upptäckte en sak. Och den måste vara öppen. Och vi bara in. Så kunde vi faktiskt göra sådär. Så kunde vi göra. Så vi åker lite sån här innan vi börjar med stranden. Jag bara skojar med. Vi ska börja med stranden nu. Så du ser, jag har grävt lite inför vattnet, för här i ska det vara vatten. Tänkte jag. Det kommer att vara 3 delar, men här är del 2. Och jag byggde faktiskt en racing. En motorcykel racing. Fast jag tog bort den. Och så hade jag färgat go-kartsen, så jag färgade rätt. Jag hoppas att det är rätt. Jag tror att det är rätt. Strunt i det. Vi ska gå över till stranden. Spädde. Skapa kanter. Den körde vi. Nu kör vi skapa kanter. För att få lite sådana här öar. För att få öar. Eller små bergöar kanske. Jag gräver ner. Kolla vad snyggt det blir. Förlåt. Jag så här. Jag pausar. Jag var tillbaka. Jag råkade gräva över gångarna. Så det var så där. Inte så roligt. Därför så pausade jag och bara avslutade spelet. Jag sparar automatiskt. Men det som jag hade byggt den en gång försvann. Chicken. Det är snyggt. Jag så här.
Så kan han gå runt där. Så det slipper de gå där. Gå inte där. Nej, det får de inte. Man går där. Så han sprang där. Bosse. Jag kan fylla på vatten, tror jag. Ja, men det vart inte fint. Så där, och så lite här också. Och lite där. Så. Så där. Och vi måste fixa lite. Så det blir lite trevligt. Och jag kör som vanligt de här i min park. Nu fixar jag här borta. Konstigt. Sådär. Ja, de sticks. Jag ska fixa. Och jag sätter bara utanför att jag ska se bättre. Och alltså inte så, men... Alltså för att gångarna ska lysa upp mer.
Vad... Buppador. Vi skulle fixa med stranden, sa vi. Nej, den är färdig. Nej, det är den inte. Men bara för att det var ganska kort stund så fixade vi lyktor. Sådär. Då sätter vi stopp för idag. Glöm inte att prenumerera, kommentera och släng in en prenumeration. Så ses vi i nästa avsnitt. Hejdå!